Bara det nu, senast på tisdag. Morsdagslotteriet. Du Leif, förlåt mig. Eftersom det är finalkväll så tänkte jag så här att vi skulle överraska dig med en liten trevlig sak. Titta där, skulle du få se. Nu kommer någonting. Komplott på gång. Ja, nu skulle du få se här. Jaha, har jag vunnit en hund? Skiter. Vad är det för gäng som Hej, hej, kära Loket, hela Sveriges Loket. Ikväll ska vi spela bingo lotto med dig, vilken grej. Hej, hej, kära Loket, hurra, nu är du snäll. Jag sitter framför tvn och väntar varje lördagskväll. Behöver ett tv och tv. Bingo, lotto, vänner och ett telefon. Far och mor och mormor, fast barna är små, så vill de vara med och spela bingo ändå. Hej, hej, kära Loket, hela Sveriges Loket. Alla är du klara när du startar upp med rad nummer ett. I soffan har vi gäster från Sveriges alla hörn. Lisa ifrån Kvidinge, Sturi från Tjörn, Annika från Nossebro, välkommen hit. Men först ska orkestern spela en bit. Men nu drar vi igång med ettans spel. Från 1 till 75, 76 blir fel. Och när du får bingo så ringer du 0718 110. Hej, hej, kära Loket, hela Sveriges Loket. Det bingo har vi klar, vi hoppas komma fram till dig nu ikväll. Hej, hej, här är Loket, hela Sveriges Loket. Vem är du som ringer, var ringer du ifrån? Från Karlsson, jag kommer från Kina. Och om jag själv får välja, jag tror att den ringer. Men har vi en bil så går väl det lika bra. Den är säkert bättre än den jag har idag. Tack för barnens favorit, Bingo Bella kommer hit. Mycket mat, bensin. Titta in i luckan och vinna resa till Wien. Var inte ledsen om du inte kom fram. Nästa vecka sänder vi ett nytt program. Hej, hej, kära Loket, hela Sveriges Loket. Tack för att du roat oss. Tack för att du roat oss. Hör du, vad fantastiskt han blir. Ja, det var bra. Här har jag absolut ingen aning om. Det var ett gäng från Uppland det här, men lite bitvis. Jaha. Och det här inslaget är producerat av TV4 i Uppland. Jaha. Ja, det alltså det här när de säger så här, alltså. Tack kära Loket för att du undrar. Alltså, jag tycker att du skulle ha, de får guldbollar och de får guldracketar. Alltså du skulle ju få den här guldlotten egentligen, tycker ni inte det? Ja. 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 Ja, det var ju fantastiskt bra. Det finns ju många som skriver låtar om bingolotto och så vidare. Vi har ju massa texter och massa melodier som är på förslag, men det här var ju fantastiskt genomarbetat. Ja. Måste ju ta en evig tid att få ihop det här. Ja. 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 Men det var ju inte riktigt rätt. Vi vann inte idag heller och så stängde han dörren. Jag menar, de flesta vinner ju i alla fall, va? Någon gång. Och den som inte har vunnit i år vinner nästa år. Nu har alla mammor chansen, Morsdagslotteriet. Morsdagslotteriet, de här 5-kronorslotterna ni vet, som fanns den här veckan. Kanske inte på alla ställen. Jag vet att det är många som inte har fått tag på sådana här som är förbaskade på det. Men det är någon miljon i alla fall som är sålda här. Och det tycker vi är jättebra. Vi återkommer kanske med det på något annat sätt. Men då ska det finnas över så alla får möjligheter.